Hej allihopa! Precis när jag börjar spela in så börjar det såklart regna. Här har jag byggt ett litet hus som jag tänkte att jag ska använda mig av. Jag har tagit bort farmgrejen och byggt det här huset istället för, som jag sa i förra avsnittet, vi ska försöka bygga en lite mer automatiserad farm. Vi ska se här då hur vi ska bära oss åt. Ja just det, först och främst så måste vi ha reda på en sak, och det är hur långt rinner vatten? Det rinner dit. Ja. Det blir väl lagom. Vad sätter vi där då? Vi sätter en kobbel där tror jag. Så har vi koll på det. Ska vi suga upp det vattnet igen. Slurf. Så hoppas jag att det här blir att funka så som jag har tänkt. Frågan är ju... Ja, men det är lite improviserat det här. Men för 17, det finns väl gränser för hur noga man kan vara. Vi ska göra så, och så på motsvarande sida. Och det blir ju perfekt mot dörrar. Så där tänker jag mig. Och så ska vi ha... Dirt. Och så där. Och så tar vi bort den. Och så dörtar vi på dit. Varför gjorde jag inte så där på andra sidan? Kan man fråga sig. Jo, vi kan göra. Nej, det behöver jag inte. Vi kan göra så. Och vi kan göra så. Och så ska vi ha två vattenhinkar. Slurf. Sådär. Jag behöver två nu också. Oj. Den trillar ner. Blöt om fattasarna. Så. Då ska vi göra likadant här. Sådär. Nu, det här kommer inte bli helt färdigt, framförallt för att jag tror inte att jag har tillräckligt med jord, och det är ju tråkigt att gräva. Jo, det har jag nog. Det är tråkigt att gräva när jag spelar in, tycker jag. Det finns roligare saker att göra. Men vi ska försöka visa på principen här i alla fall. Just det. Då ska vi se här. Nej. Vi behöver ha någonting där också. Vi ser om vi har några trappor. Vi har vanliga ektrappor i alla fall. Hade jag något där och... det provar vi med. Så, ja. Så. Frågan, går det att sätta dem lika? Jo, det gjorde jag. Det här är bra, tror. Tror vi på detta? Experiment. Sliff. Ja, känns bra att göra det. Ni kan börja kanske förstå vart jag vill komma det här. Oh, perfekt. Kanske. Blir det där, tror. Kanske. Nu blir jag grund så där. Behöver det ljus? Jag kanske inte kan bygga ett växthus på det här viset som jag har tänkt mig. Ja, vi får se. Så den blir inte den döv och gick så såg. Behöver vi bara ha en och tas upp på där. Så ska det vara så här, ja. Då blir det så på näst. Ja, undrar om vi inte ska nöja så, tror jag. Vi testar och ser vad som händer här.
Så. Och så öppnar vi upp där. Och så vill vi ha en sån där som en stopp. Och där också. Och även här blir det då. Så. Och så ska vi ha dubbelvatten. Så att vi kan göra infinit. Så. Och så hoppar vi över. Det gjorde vi inte alls. Äsch, nu kommer jag inte upp. Så. Nej men, det är inte rätt. Så ska jag. Nu får vi infinit. Så där. Nu blir det här fuktigt alltihopa. Nej, det här blir inte bra. Inser jag nu. Jag insåg direkt att det blir ett problem. Det blir ju för trångt. Jag kommer inte att plantera nytt. Det måste jag ju kunna. Varför envisar jag mig att ta yxa idag och gräva? Det går ju inte bra. Vi ska se här. Så kommer jag på brightness. Bright, ja. Mm. Det är ju natta nu. Jag har skoffert det inne. Jag kan sätta några fackor här så blir det lite ljusare. Så. Jag måste ju alltså kunna gå här som sagt. Och då måste jag ha det här högre. Men det måste ju räcka ha ett så pass mycket högre egentligen. Så jord där. Jag har 8 birch. Då kan jag åtminstone göra så. Och så. Och då ska det ju vara så här. Men nu tog jag yxa igen. Och ändå ligger det ju rätt. Så jag kan inte skylla på något. Så. Nej, jag kan ha en AT. Jag bör ha en AT när jag tänker efter till och med. Och så ska vi byta till ek. Ska vi sätta det så. Nu skulle jag behöva haft betydligt mycket mer birch. Björk som det heter på svenska. Jag tror inte att jag har något mer tyvärr. Jo, 26. Ja men det kan räcka ett varv där uppe. Precis det som, eller ja, ett halvt varv blir det ju bort. Nu behöver vi bara vara på utsida här så vi kan lägga vatten. Så att jag kan se om själv principen fungerar. Så måste jag ha en till dirt där så jag kan kliva upp. Wow, nu höll jag på att ramla ner. Nu får jag ramla ner i vatten men så trädet springer runt. Jag tycker det är lite häftigt det här som jag har valt att bygga på vattnet så här. Men det är lite trädigt när den håller på att bygga och så ramlar den ner i vattnet och så får den lov att sim tillbaka. Det tar som 10. Det kostar lite ibland. Åh, vad jag hoppas att det här fungerar. För det här har jag faktiskt kommit på alldeles själv. Vänta nu, jag vill ha vatten i det här hinkarna. Så. Då ska vi se. Vi ska ta och sätta ut. Nej, vi ska ha mer trappor först, ja. Behöver vi ha. Men gud, vad gör min kanin nu? Gud, vad det dundrar där inne. Jag tror inte att det hördes på i inspelningen som tur var, men det lät väldigt mycket. Han har så mycket hyss för sig, den där kaninuslingen. Oh, en spindel! Leta spindel förut, jag hittade jag många, men jag behöver string. Men jag fick nästan ingen. Jag tror jag dödat 15 spindlar och kom hem med 3 string. Liksom. Vad är det frågan om då? Det är någonting som är grymt fel.
Okej. Så ska det se ut. Bra, kommer lite närmare. Vi behöver ju string för att göra pilbögar. Och vi behöver pilbögar för att göra dispensers. Så det behöver jag ha några stycken. Fem av mig, mitt av mig helt. Jag fick två snöruslingar nu. Inom där så länge. Så då har man inte affärsvinner. Nu ska vi se. Nej, det var det här jag tänkte på ju. Lalala. Tridram. Oj, ja men det blir inte så dumt. Kan jag få den där rätt? Nä. Upp och ner ska ni vara. Så. Jag vet inte varför jag sätter dem så där egentligen, men jag vill väl veta att det går ett rätt håll. Själva vattnet. Men då ska vi testa här nu då. Om jag sätter för här med lite plankor bara. Och så häller vi ut vatten där. Får jag den effekt jag vill då? Jajamän, det får jag. Det blir lite väl fuktigt. Simma. Fortsätt simma. Fortsätt simma. Men åh, vad säkert. Och så regnar det. Oj, det blir ännu blötare. Åh, hej. Men alltså, det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig ändå ju. Rinner det verkligen över här alltså? Nej, det ska det ju inte göra. Vad gjorde det där då? Ja, men det var ju inte så svårt. Kanske, nej. Nej, för det blir... precis. Det där ska bort sen. Och då är det lugnt. Så då skulle vi kunna sätta två dispensers här nu då. En, två. Jag vill ha någonting annat under då, men det gjorde faktiskt, för det var inget snyggt. Sådär. Så. Då behöver jag ha en, jag behöver ha tre stycken till. Oj, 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 oj. Så jobbigt. Byter plats på det där. Så kan vi göra ett litet test snart i alla fall. Är det mig det visslar i? Lite konstigt. Vi ska ha lite mer trä ska vi ha. Och så ska vi ha lite järn. Och det har vi här inne. 10 stycken vill jag ha då. Initialt. Ska vi göra två kister. Detta ska alltså då bli... vad heter det? Hoppers heter det. Så. Två styck. Vi kan ju göra fler kister. Och det måste ju ha någonting som det kan landa i. Med det tre stycken hade jag inte räknat med. Men här blir det så. Då ska vi se. Då kommer det att komma där. Då gör vi så. Fast det blir ju inte rätt. Nej. Måste ställa ut kistan först. Så. Nej, ja, det får bli sen ju. Så där. Och så tar vi bort den. Och så sätter vi lite ordentligt, så sätter vi trappor där. Kan gå upp dit. Men jag behöver nog göra så här till och med. Nej, inte kött. Trä vill jag ha. Så där gör vi också. För säkerhets skull. Så ska vi gå hit. Titta. Det ser ju bra ut. Ser ut som jag har tänkt. Och just det, var det kurra i min mag. Jag är hungrig. Jag har glömt att äta idag.
Eller åt frukost, det gjorde jag, men nu är ju klockan, vad är det, 2:30. Jag får i mig någon airport snart. Jag tror jag ska laga till mig en liten hamburgare, det är gött. Vi ska ha en spak och vi ska ha lite redstone. Ta en drös, bara så det räcker. Nu tänker jag så jag knakar igen här. Jag är så velig, jag glömmer bort vad jag ska ha hela tiden. Vad söker jag? Kan jag ta med lite frö för att testa? Jo, jag ska ju bygga en... först och främst ska jag bygga en spak. Och så skulle jag ju bygga en ny hoe. Skulle jag kunna bygga en annan än trä i och för sig, men... där ska vi se här. Och där var det ju färdigt. Så. Så har vi 24 frön. Vi sätter ut lite random så här. Och så hoppar vi upp. Det här bygger på en annan farm som jag har sett. Blivit byggd åt en annan youtuber. Men... den var på längd istället, på längda istället. Jag tänkte att det måste gå från kompakter. Det kan faktiskt bli så att det rinner ner vatten här ju. Så gör vi. Och så ska vi titta här. Funkar det att göra sådär bort så? Fan med det. Och sen spack. Nähä? Hela spaken flyg bort. Vad blir det? Det var det konstigaste jag sett. Vad blir det? Ja, vi får väl göra så här då. Hoppa ner hit. Då kommer vi ju inte upp. Det är bara det som är problemet. Vi gör så här då. Så. Och så. Så. Ja, nu kanske då. Då ska vi stoppa i vatten i det här då. Tjoff. Niff. Och så drar vi i spaken. Händer ingenting. Jippi! Eller ballar han ur för att det inte var någonting alls i dispenser så här kanske. Kanske få flöga av det. Det kanske måste vara någonting så att det blir en funktion. Ja, det var det. Det var problemet. Och nu hamnade ju att Sia är klart bara för det, men... nej, inte där. Det där hamnade rätt. Hahaha! Det funkar! Gud vad roligt! Jag konstruerar någonting själv. Ni som har varit med länge på min kanal vet ju för sig att jag har gjort en egen sugarcane farm en gång för väldigt länge sedan. Byggd visserligen också på idéer jag har fått ifrån andra ställen, men försöka komma på någonting helt eget i Minecraft liksom. Ja, just det, den ska jag väl egentligen hellre ha en knapp till det här kommer jag på. Och den ska ju bara skicka en snabb signal så här. Klick, släng ut, så klick. Sug in igen. Men bra. Då vet vi att det här funkar. Crap, nu har jag inte haft en klock. Så jag har ingen aning om hur länge jag har hållit på. Det var synd, måste jag säga. Hang on, så ska jag kolla hur länge jag har hållit på. Så där, nu har vi koll på det. Några minuter till kör vi. Då var vi mer än störligt. Jag var noggrann och tog med telefonen. Jag brukar glömma den ibland och så börjar jag spela in. Och så måste jag springa hem telefonen. Men fan vad coolt. Det här funkar precis så som jag ville. Verkligen exakt så som jag har tänkt mig. Så det jag behöver nu, det är alltså mer string. Och det kan jag väl enbart få utav... med träräcklig spindel
uslingor. Har vi några björksaplings? Ja, det har vi. För vi behöver lite mer björk. Jag tror att jag tjuvlånar lite mark här. Eller tjuvlån, jag vet inte vem det är som har... Någon har satt facklor här, det är inte jag i alla fall. Sådär. Där uppe är det som Skoffert bor. Jag vet inte varför jag säger Skoffert varenda gång. Han pratar väl inte. Och jäklar. Han pratar väl inte skånska skulle jag säga. Jäspalt vad det där har växt konstigt. Jag har min egen lilla taktik när jag planterar trä. Jag brukar plantera, nu gjorde jag inte som med björkar bara för det kommer jag på. Men om man planterar dem på ras så där, då växer det upp och blir full hög, men det står så pass tätt att det blir mindre med löv. Det är lättare att hugga ner tycker jag. Funkar inte med akacia dock, för det växer ju så snett och jävligt. Ja, vad ska vi göra nu då, tror jag. Vi skulle kunna göra en... Vi måste ju ha ett sätt att ta oss upp hit. Jag skulle kunna bygga trapp kanske då, i alla fall. Vilket material tror vi på? Dark oak kanske. Det kan bli lite fräsigt. Och så kommer den in här och kan ta grejer där. Och så kan vi trappa börja här någonstans då. Vi gör så där då. Och så. Jag behöver komma mycket högre. Så. Då tar vi bort det här. Och den kan vi ta bort. Bara så att det blir att se lite mer cleant ut. Oj. Glömde hålla shift. Nu ska vi se, då behöver det ju inte vara mer än sådär egentligen, för det är ju upp hit jag vill kunna gå. Och egentligen skulle det ju kunna vara sådär. Åh, jag fick en idé. Hallå. Vanlig smältsten. Nej, det ser jag inte. Jo, en stone har jag. Behöver jag bara en till i för sig. Jag måste ju gå upp där och plantera nytt. Varje gång som en har... Varför tog jag med mig en kobbel? Gud vad dum jag är. Varje gång som en har skörda så måste jag ändå gå upp och... Vad heter det? Så nytt. Och då kommer den ju och som sagt behöva gå dit upp. Och om man går på en sån här pressure plate, då aktiverar den ju det där. Nej, det är inte en bra idé förresten. För då kommer jag upp här och så slår på. Och slår av. Och så planterar jag. Oj, och så ska jag gå ner. Då slår jag på det igen bara. Så vill vi inte ha. Det får bli en knapp. Måste jag smälta en T-sten. Jag borde smälta en hel drös med sten egentligen. Smälter väl aldrig där? Nej, det gör vi inte. Det är för många. Så gör vi. Tada! En sten! Blir en knapp. Gud att den kommer ihåg så mycket recept på raka arm. Så den är ju inte en knapp så det gör svår. Men jag kan göra det mest i Minecraft utav kolla upp. Dock inte dispensers insåg jag förut här. Ja just det, de får den dock inte sett sådär, nej.
Och jag får väl inte. Kan jag göra så? Nej, så menar jag. Och så. Ja, det kunde jag i alla fall. Får jag väl hoppa över här så länge då. Nu gör det där snyggare sen. Oh. Som sagt, det funkar ju precis som jag hade tänkt mig. Det är inte mycket som har gjort det genom all tid här. Med Minecraft. Och så kommer vi liksom gå på kanterna här uppe och plantera. Och karnerer tänker jag mig att ha ett trapp upp som bara går upp på det där. Typ så här. Och så kan den gå på och plantera här. För här är det ingen större risk att den höpper någonting. Om man höpper så måste man ju ha den. Det är ju lite tråkigt. Så, nu har vi ju kommit en bra bit på väg. Och som sagt, här principen har vi fått till. Och den är ju klockers. Jag är helt nöjd. Det här blev jättefint. Men nu ska vi ta och avsluta där. Vi lyckas ju få till en hel del faktiskt. Händer mycket i det här avsnittet. Bra. Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en like och en kommentar om ni känner för det. Och har ni inte börjat prenumerera på mig än, så måste ni börja med det omedelbart tycker jag. Så att ni får reda på oss så fort det kommer ut ett nytt klipp med mig. Jag säger hej då för den här gången. Så ses vi snart igen. Hej då!